Nästa. Punkterna 0 och 5 och hy och 5 ligger på en andragradskurva. Ange symmetrilinjens ekvation. Jag ska rita den igen så att ni ser det. Okej. Så har vi 0 och 5. 1, 2, 3, 4, 5. Där är det. Alltså det här är x. Där är y. Och sen vi har 7 och 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 5 där. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 5. Okej, som ni ser här, symmetrilinjen är hela tiden mellan dessa. Mitt emellan dessa. Så. Vad ni kan göra är att tar ni x är lika med 7 plus 0 dividerat med 2. Eller hur? Så har vi 3,5. Så x är lika med 3,5. Det är ju vår symmetrilinje. Som ni ser kanske. De måste vara lika långa. 1, 2, 3,5. 1, 2, 3,5. Ja, det blir så.